En sprudlande glad Ruben Östlund tog emot prestigefyllda Guldpalmen vid filmfestivalen i Cannes igår kväll. Östlund är den första svenska regissören på 66 år att belönas med Guldpalmen. Och filmen The Square är den första svenska produktionen sedan 1992 att få en Guldpalm. Oh my god. Jag känner mig otroligt glad naturligtvis. Jag är glad för svensk film, att vi kanske får en boost in i svensk film nu, att andra kan inspireras av detta. Och ikväll så ska jag bara hänga med mina vänner i filmteamet. Jag ska ringa mina döttrar naturligtvis också, men och fira den här kvällen tillsammans med dem och min flickvän Sina.